Tjena, hallå. Hallå där. Du, jag ville bara säga till dig att om du är hemma den här fredagen och inte har någonting att göra, eller om du ska göra världens viktigaste sak, skit i det. Nu kommer du till vår konsert på den 8 februari klockan 7. Och så här är att du kommer inte kunna komma in utan du kommer in med skolan. Men alltså, du... Det här är för bra för oss, sant? Så du får komma nu och... Om du vill se min Q. Mitt band. Så, ja precis. Så... Kom dit då. Erik! Mår du bra? Erik, oj, vad fan hände med dig? Valde getljudet i slutet för att vi tyckte att det kändes meningsfullt och vår budskap i bandet låter så. Men... Vad ska era föräldrar säga?